Hjärtligt välkommen till vår bibelserie. Idag har vi en jätteviktigt tema. Det största under i hela världen. Ja, Bibeln berättar om många under. Gud är allsmäktig, finns ingen problem för honom. Ingenting är omöjligt för Gud. Och också i mitt liv har jag upplevt många under. Det är nu ungefär 20 år sedan. Jag jobbade som utkastare i Stuttgarts nattemiljö. Jag var ganska duktig i att försvara mig själv. Men en natt hade jag ingen chans. Jag blev attackerad ifrån en man med en kniv. Han sprang i min kropp ifrån min högra sida med en kniv. Ingen chans. Och jag ropade bara in i mig, Jesus hjälp. Och han stod still som en staty framför min kropp med kniven. Ingen hade hört mitt rop. Bara Jesus. Jag lever. Det var början för mig att söka Gud på riktigt. Och sedan dess var det mitt mål att komma djupare och djupare in i harmoni med Gud. Och jag hade lov att vara med i många olika bönesvar under helande Gud har gjort. Jag kommer ihåg till exempel när jag började min tjänst i Tjeckien som gataevangelist, vårt första aktion i en stad som heter Hradec Králové. Och vi förkunnade Guds ord där på torget och plötsligt kom en av våra församlingsmedlemmar i Tjeckien fram till scenen och började att berätta hennes vittnesbörd. Alla gapade bara för hon stammade efter en stor bilkrock. Men nu pratade hon helt klart och tydligt. Vi var alla, vi gapade bara. Och det var i samma ögonblick när olika kyrkledare stod där för att se vad vi gör. De var ögonvittna om detta mirakel. Och det var dörröppnare för mig i hela Tjeckien-Slovakien. Det var fantastiskt hur Gud gör sina gärningar. Till och med ateister. Jag känner så pass många ateister som kom till tron för de har upplevt Gud. Många som kom till tron på grund av Guds beviset som finns i våra första delar i vårt serie. Så jag hoppas du har sett dem. Verkligen intressant. Guds beviset i profetia och uppfyllelse. Så Gud, han är på gång. Det är helt klart. Men vet du, det finns idag många villfarelser, feluppfattningar som har att göra med Guds under. Det finns i kristenheten så pass många olika riktningar och det finns en karismatisk rörelse som går helt vilse. De har en helt enkel matematik. De tar en bibelvers där det står Jesus helade alla på den plats. Sen tar de en annan bibelvers där det står Jesus är densamma igår och idag och i evighet. Och sen säger de, det betyder han helar också alla här och nu, du måste bara tro. Det ljuder sant. Och tusentals av människor följer detta ideologi och går vilse. För det stämmer helt enkelt inte. Jo, det är sant att Jesus helade ibland alla på en plats. Och det är också sant att Jesus är densamma igår och idag och i evighet. Och det är också sant att vi ska tro på honom. Men frågan är, vad ska vi tro? För när du studerar Bibeln på riktigt så ska du inte sluta på första kapitlet i Matteus eller Markus eller Johannes. Du ska fortsätta. Och när du gör det så ser du att Jesus har faktiskt helat i början av hans verksamhet ibland alla på en plats. Men det tog inte lång tid. Då har han slutat att göra det. Han har förändrat sitt sätt att agera komplett. Vi ser senare att Jesus, han helar i hemlighet. Han leder människor utifrån en stat. Och han helar honom där och säger inte gå till andra och säg någonting. Ibland vägrade Jesus att göra ett under eller ett tecken.
Är det ingen som upptäcker det här i Bibeln ifrån dessa stora predikanter som går omkring och leder människor vilse? Varför gjorde Jesus så? Jo, det finns en ganska enkel förklaring. För de människor, de gick i en helt fel riktning med deras förväntan och förståelse. De trodde att Jesus hade kommit för att hela alla, för att skaffa mat åt alla, att utfri dem ifrån romarriket. Nu ska vi ha himlen på jorden. De trodde helt enkelt att Jesus har kommit för att förändra våra omständigheter. Men Jesus hade kommit för att förändra oss. Och dessa under och tecken han gjorde, de var bara en bevis för att han är den levande Gud som har kommit till världen. Och att hans budskap är trovärdig. Men i hans budskap var de inte intresserade. Du ska se, när du följer mig här i Bibeln, det är så viktigt det här med under och att vi förstår det största under i hela världen. Se, i Markus evangeliet, första kapitlet till exempel, har vi en sån situation ifrån vers 32. På kvällen när solen hade gått ner kom man till honom med alla som var sjuka och besatta. Alla! Hela staden var samlat utanför dörren. Han botade många som led av olika sjukdomar och drev ut många onda andar. Men han tillät dem inte att tala eftersom de visste vem han var. De vet vem Jesus är. Vet du också vem Jesus är? Tidigt på morgonen, medan det ännu var mörkt, steg Jesus upp och gick ut till en enslig plats och bad där. Simon och de som var med honom skyndade efter. Och när de fann Jesus sade de till honom: alla söker efter dig. Och nu lyssnar försiktigt. Är det sant att Jesus har helat alla på en plats? Alla söker efter dig. Han sade: vi går någon annanstans till byarna här omkring så att jag kan predika det också. Det är därför jag har kommit. För att predika. Det är därför jag har kommit. Och han gick och predikade i deras synagoga i hela Galileen och drev ut det onda andarna. Bara se på denna situation. Jesus har faktiskt helat många, eller alla som var sjuka där på en plats. Dagen efter gick Jesus för att be. Och alla sökte honom. De kom ifrån andra städer och byar med sjuka. För nu hade de hopp. Jesus kan hela dem. De sökte desperat efter Jesus. De sa till dessa sjuka: kom, följ mig. Jesus är där. Han kan hela dig. Men Jesus sa: nej, vi går vidare. Många blev tillbaka besviken och var fortfarande sjuk. Men det är ingen som vill tala om det här. Du ser, Jesus hade inte kommit för att hela alla. Nej, det finns ett annat mål. Se i Matteus. I Matteus kapitlet 9 ser vi lite mer. Då ser vi klart vad som är målet. Här står det: där kom några till honom med en förlamad man som låg på en bädd. Jesus såg deras tro och sade till den lame: var lugn mitt barn, dina synder är förlåtna. Bara tänk, de kom med en förlammad man och Jesus säger: dina synder är förlåtna. Kära vän, vad är vårt största problem? Det är synd. Det är det som skiljer oss ifrån Gud. Det är därför Jesus har kommit. Några skriftlärda tänkte inom sig: han hädar. Jesus såg deras tankar och sade: varför tänker ni så ont i era hjärtan? Vad är lättast att säga? Dina synder är förlåtna, eller att säga: res dig och gå?
Men för att ni ska veta att människosonen har makt på jorden att förlåta synder, säger jag dig. Och nu talade han till den lamme. Res dig, ta din bett och gå hem. Då reste mannen sig upp och gick hem. När folket såg det greps det fruktan och prisade Gud som hade gett sådan makt åt människor. Ser du problemet? Jesus har en intressant fråga. Vad är lättest att säga? Dina synder är förlåtna eller att säga res dig och gå? Ja, det är en bra fråga. För oss människor är det omöjligt att säga till en sjuk, förlammad man, res dig och gå. Det funkar inte för oss. Det är omöjligt för oss. Det är relativt lätt att säga dina synder är förlåtna. Det hör vi överallt i alla kyrkor. Gud förlåter synd. Vem bryr sig om det här? Men du ska veta att när Jesus kom så var det en helt annan situation. Världens största fråga var: hur kan jag komma tillbaka i harmoni med Gud? Det är frågan i alla religioner. Det var största fråga. Och alla visste: det som skiljer oss ifrån Gud, det är vårt synd. Det är en realitet i alla religioner. Vad är lättest att säga? Dina synder är förlåtna eller att säga res dig och gå? För oss människor idag är det lätt att säga dina synder är förlåtna. Men i detta tid i Israel var det omöjligt. Det fanns inte en enda människa som vågade att säga dina synder är förlåtna. Det gick inte. För det var klart att det bara Gud som kan förlåta synd. Det är bara Gud som kan förlåta synd. Så står det också hos David i Psaltaren. Frågan är därför: vem är Jesus? Det var ju därför de sa: han heter. Stora frågan i hela Bibeln är: vem är Jesus? Jesus sa om och om igen: jag och Fadern är ett. När du ser mig ser du Fadern. Senare säger Paulus: Gud var i Kristus. Fattar du vad som är världens största under? Gud hade blivit människan och stått framför dessa religiösa. Han botade den man för att peka på det viktigaste. Det finns förlåtelse för våra synder. Det är det som är det viktigaste. Det är därför han sa: res dig, ta din bett och gå hem. Och han gjorde det. Vet du, vi kan ta upp samma fråga från en annan perspektiv. Vad är lättest att säga, dina synder är förlåtna eller att säga res dig och gå? Ifrån Guds perspektiv, vad är lättast? För oss är det omöjligt att bota en förlamad man. Men vi kan förhållsvis lätt säga att dina synder är förlåtna. Vi bryr oss inte så mycket idag. Tyvärr. Men ta Guds perspektiv. Vad är lättest att säga? Vet du, från Guds perspektiv är det inget problem att säga ta din bett och gå. Ifrån Guds perspektiv är det absolut noll ansträngning att göra ett mirakel. Genom hans ord har Gud skapat hela galaxin. Ingenting är omöjligt för Gud. Kan du se att Jesus en enda gång var förundrad över att en under sker? Wow, han är verkligen helad. Jesus var aldrig förundrad. Aldrig. För han har helt andra möjligheter. Vet du, när jag slår på ljus, då tror min hund kanske att jag är Gud. Hur gör han det här? Ja, men för mig, jag är ju inte förundrad. Jag vet att jag har helt andra möjligheter. El, funkar. Gud är allsmäktig. Han är inte förundrad över dessa saker. Men hur är det med synd? Se vad profeten Jesaja sa i
Jesaja 43 ifrån vers 24. Du har gett mig arbete med dina synder, säger Gud, och möda med dina missgärningar. Det är ingen problem för Gud till att skapa hela världen, till att skapa oss människor. Men det är ett stort problem att lösa syndens konflikt och problem. För den enda väg att göra det, det var att Gud kom till världen för att dö på korset för våra synder. För att dö för våra missgärningar. Förstår du? Det största undret, det är att Gud har varit här på jorden, Jesus Kristus, och han dog på korset för dig och för mig. För att vi inte får det vi förtjänar. För att betala för våra synder så att vi inte får straffen det vi förtjänar. Evig förtapelse, bort ifrån Guds ansikte. Jesus har betalat med sitt eget blod och liv. Har han köpt oss fri. Vi är rättfärdiggjort för att han har betalat som stedförträder för våra synder. Den sista profet, Johannes döparen, han pekte på Jesus och sa, se Guds lam som bär världens synd. Paulus säger senare, Jesus, han är blivit till synd för oss. Så att vi kan bli rättfärdiggjort genom honom. Petrus säger, den rättfärdiga, han dog för alla orättfärdiga. För att bringa oss tillbaka till Gud. Det är världens största under, att Gud älskar oss så högt. Att han kom hit, han har förnedrat sig. Till en människa och ännu djupare så gick han vägen till korset. Se vad Paulus säger. Jag älskar den här versen. I första Korintherbrevet kapitel 2. Ifrån vers 9. Vart ögat inte sett och örat inte hört och människans hjärta inte anat. Det har Gud berett åt dem som älskar honom. Vad pratar Paulus om här? Vad är det? Vad ögat inte sett? Alla människor kan se skapelsen i dess skönhet och härlighet. Ett stort under. Vi vet att en smartphone kan inte börja att existera och fungera från ingenting. Nej, det måste finnas en producent. Det måste finnas intelligens. Ja, hur kan vi då tro? Att hela galaxi bara börjar att leva ifrån ingenting. Nej, hela galaxin är ett underverk. Men många människor ser inte skogen på grund av alla träd. De ser inte undret på grund av dess storhet. Men Gud är redo till att göra också små under för att öppna våra ögon. Jag känner många ateister som har upplevt ett mirakel. Efter att de ropade förtvivlade i deras nöd till Gud. Det finns många exempel. Så vi har hört om mirakler. Vi har sett mirakler. Vad pratar Paulus om? Han säger att det finns ett under. Som inget öga har sett. Inget öra har hört. Det kom i inget hjärta. Det betyder det är otänkbart. Vad är det? Ja, det är ganska enkelt, vet du. Tänk på alla religioner. Det finns så pass många idéer, förslag. Vad ska vi göra för att komma tillbaka till Gud? Till och med offer och människor offer. Till och med idag tror människor när vi spränger oss i luften tillsammans med andra så har vi en säker väg till paradis. Vilken galenskap folkens. Alla religiösa människor hade idéer. Hur kan vi bli ren ifrån våra synder? De har straffat sig själv. De har förstört sig själv och andra. Men vet du vad?
ingen, ingen religion, ingen religiös människa, ingen på jorden hade detta en idé. Nu lyssna. Allt det här hjälper inte. Vi kommer inte närmare Gud med våra offer och det vi gör. Gud själv måste komma till oss. Han själv måste komma till oss. För vi orkar inte att komma närmare Gud. Och han själv måste betala som stedförträdare för våra synder så att vi kan få förlåtelse. Du, en sån tanke är otänkbar. En sån tanke ifrån en syndig människa, det är bara galenskap. Det går inte. Men precis det har Gud gjort. Det som är otänkbart. Gud kom till oss. Han levde ett liv här på jorden för att visa oss hur kan vi som människor leva i harmoni med Gud. Hur ser ett sånt liv ut? Gud har varit i Jesus Kristus och till slut så dog han på korset för våra synder. Så att vi kan få förlåtelse. Syndens pris är betalt. Jesus har betalt. Vet du, när jag har 50 miljoner minus på min bank och en annan betalar dessa pengar för mig, då är jag ju fri. Och precis det gjorde Jesus. Med hans dyrebara blod har Jesus betalt för våra synder. Vägen är fri till Gud. Det är det Paulus pratar. Vad ögat inte sett och örat inte hört och människans hjärta inte anat, det har Gud berett åt dem som älskar honom. Gud har uppenbarat det för oss genom sin ande. Guds ande måste uppenbara det här för oss. Be till Gud att han uppenbarar dig detta mirakel så att du ser detta under på korset med öppnade ögon av ditt hjärta. Se samma kapitlet. Det är bara logiskt. Första Korintherbrevet kapitlet 2 från vers 2. Jag hade nämligen bestämt mig för att inte veta av något annat hos er än Jesus Kristus och honom som korsfäst. Paulus vill inte veta något annat. Han är så gripad av Kristus, det största under som finns. Man kan väl förvänta att Gud gör ett under. Men vem kan förvänta att Gud kom till jorden för att lida och dö för oss? Ingen kan förvänta det här. Det är Guds kärlek som gjorde det. Det är Guds kärlek att Jesus dog för dig och för mig. Vet du, när vi kom till detta modern karismatisk väckelsesrörelse så måste jag tyvärr säga att många där är komplett vilse. Det är komplett fel det de gör. De presenterar dessa under som mål. Predikanter berättar, jag har varit där och Gud har gjort stora under där. Många blev helat och han kom att göra detsamma här. Stora mirakel ska ske. Och sen säger de, tro på namnet Jesus och så ska du bli frälst. Jag har varit på många konferenser i hela Europa. Och speciellt illa är det i Norge och här i Sverige. Nästan alla predikanter är vilse. För målet är inte att Gud gör under och tecken där ute. Och målet är inte att vi tror på namnet Jesus kombinerat till under. Det är komplett fel. Du ska se, redan i Jesu tid fanns det samma problematik. Johannes berättar till exempel, också de andra lärjungarna. Vi sa redan att i början gjorde Jesus dessa under och tecken. Han helade alla på en plats. Ja, det gjorde han. Men jag sa redan, det tog inte lång tid och något gick i en helt fel riktning. Se, i Johannes 2:23, medan han var i Jerusalem under påskhögtiden, kom många till tro på hans namn när de såg det tecken han gjorde.
Men själv anför trodde han sig inte åt dem, eftersom han kände alla och inte behövde höra någon vittna om människan. Han visste själv vad som fanns i människan. Se, Jesus gjorde under och tecken. Människor trodde på hans namn, men Jesus gick på avstånd. Det är inte sant att människor blir frälst när de tror på namnet Jesus relaterat till under och tecken. Det är komplett fel, kära vän. Och många är komplett fel idag i kristenheten. För de tror precis, de gör precis samma fel som dessa judar gjorde i Jesus sin tid. Johannes 6 har vi höjdepunkten. Jesus mättar 5000 människor. Ett stort mirakel. 5000 är inblandade i det här. Sen, tusentals människor går omkring och söker efter Jesus. Vill göra honom till konung. Och Jesus springer iväg. Han springer iväg. Du tänker att något sånt händer idag. Tusentals människor springer genom Sveriges skogen. Vill göra Jesus till konung. Har upplevt stora under. Då skulle många säga, väckelse är på gång, väckelse är på gång. Du, Jesus var på flykt, min vän. Det var inte väckelse där, det var förhärdelse. Se här, i Markus kapitlet 6, och jag frågar mig verkligen, kära vänner, finns det ingen idag som läser Bibeln? I Markus 6, 52 läser vi. De hade inte förstått detta med bröden. Deras hjärtan var förhärdade. Ser du? Tusentals människor med förhärdade hjärtan. Vad var problemet? Varför sprang Jesus iväg? Jo, det är precis detta problem, kära vän. Dessa människor, de sökte förändringar i deras omständigheter. Jesus ska hela mig, prosperity, rikedom, utfri mig från romarrike, välsignelse och alltihopa. Men Jesus har inte kommit för att förändra våra omständigheter. Han har kommit för att förändra oss. Det är poängen. Vad sa han till detta kvinna som blev tatt i äktenskapsbrott? Han visste något, men han sa, gå och synd inte mer. Vad sa han till den som blev helad efter 38 års sjukdom? Han sa, synd inte mer så att det inte händer till dig något som är ännu värre. Ja, min kära vän, vad kan vara ännu värre än 38 år sjuk? Jo, det är evig förtappelse. Jesus har kommit för att förlåta oss, men han kallar oss till helliggörelse. Han kallar oss till att avstå ifrån synd. Och vet du vad? Jag har inte hört en enda budskap på dessa väckelseskonferenser som går i detta riktning. Sant väckelse leder oss till korset. Där har Jesus gjort världens största under. Han dog på korset för dig och för mig. Och han har fullbordat en fullkomlig frälsning. Det betyder förlåtelse för dina synder, men också nåd, så att du blir förändrad i Jesu bild. Och det var precis problemet. Alla kom till Jesus och vill ha förbättring av deras omständigheter. Men inte en enda kom till Jesus i löpet av hans liv och sa, Jesus, snälla, hur kan jag leva helligt som du? Hur kan jag leva med samma kärlek som du? Hur kan jag uppfylla Guds lag på samma sätt som du gör? Med helighet, med kärlek, med goda gärningar. Jesus, snälla hjälp mig att bli fri från synd. Hjälp mig att få seger över synd. Frälsning, min vän, i namnet Jesus betyder att du tror på Jesus, att han dog för dina synder, men att du tar emot Jesus som levande Gud. Att han tar boning i dig så att du blir född på ny, så att du blir en ny människa, en ny skaparverk. Att du lever i Guds helighet. Det är målet av en sant väckelse. Det var målet av korset. Och inte under där ute. Ja, det är fantastiskt att Gud ger under. Men de är tecken som pekar på korset.
De är tecken som pekar på dig. Är du villig till att vända om? Önskar du att leva i harmoni på samma sätt som Jesus gjorde? Tro på Jesus, så ska du bli frälst, min vän.